Den här filmen är till dig som ska jobba i rastboden. För att få jobba i rastboden bör du alltid fråga en pedagog om lov först. I boden får man vara två åt gången när man jobbar. För att kunna arbeta i boden är det bra att kunna läsa. Du ska vara trevlig mot de som ska låna. Och du ska alltid göra ditt bästa. Din uppgift är att hjälpa de som kommer till boden för att låna rastleksaker. När en elev kommer till boden för att få låna behöver du veta vad eleven heter, vilken klass eleven går i och vad hen ska låna. Alla klasser har olika färger på sina lånekort. Här kan du se vilken klass som har vilken färg. Du får låna ut en leksak i taget på ett lånekort. Eller två saker som hör ihop. Till exempel ett pingisrack och en pingisboll. Du får inte låta någon låna med någon annans lånekort. Lånekorten är personliga. När en elev har berättat vad den vill låna lämnar du ut leksaken. Du tar elevens lånekort från lånekortstavlan och sätter lånekortet på utlåningstavlan nedanför den bilden på leksaken eleven har lånat. När eleven lämnar tillbaka sin leksak sätter du tillbaka den på rätt plats i boden och tar lånekortet från utlåningstavlan och sätter den på lånekortstavlan i boden igen. Mellanstadiet har hand om sina egna lånekort. De lämnar lånekortet till dig när de vill låna något och du lämnar tillbaka det till dem när de har lånat klart. Har någon glömt att lämna tillbaka sin leksak sätter du elevens lånekort på glömt. Senare pratar en vuxen personal med den som har glömt lämna tillbaka. Det ska inte du behöva göra. Har du fler frågor kring rastboden? Våga fråga en personal som arbetar på fritids. Tack för att du hjälper till att jobba i rastboden. Du bidrar till att vi kan ha roliga leksaker på rasten. Hej då!